سلام علیکم. ما الان اومدیم سراب، دیروز تبریز بودیم. مهد آقا میخواستش فرصت داشته باشه با فامیلا باشه. دیروز رفتیم ترمینال تبریز، مهد آقا رو با دوچرخش و با خور و پفش فرستادیم رفت استون اتوبوس با اتوبوس. عشق شما بفرمایید. Just nu så befinner vi oss i Sarab som ligger ungefär 100 kilometer ifrån Tabriz. 130. 130 kilometer från Tabriz och 100 kilometer till Ardebil, före Ardebil alltså. Mohammed valde att ta bussen från Tabriz och åkte hem. Därför så är han inte med på resten av resan. Vi kommer att fortsätta mot Ardebil och Astara och sen så kommer vi köra ner kusten till Teheran. Vi hörs vidare. Ha det fint. Hej.